Att lite tänka det. Jag tossade i förra dagen om dessa rävliga lärarna att Jesus blev, Jesus då i antalet och blev till en demon, du vet det. Jag förstod det här att den läraren att Jesus då i antalet, hon gånger helt åter till kalven. Man fortalt att det hörde jag en talare säga i jar som lustade efter. Att ja, han säger också det att han tanken gick åt till kalven till er släck, alltså er släck ögne vid tog. Men och som säger att han tar en förnyr, han förnyr till helvetes. Vars du tog väl inte efterlätta mot likam i helvetes, ständer du i Gärningarna apostlarna 2, det här säger Petra om Jesus. Han var i helvete, men han var inte i elden. Han låg inte i helvete. Han dog och förnyer här och vittnade för andra som var i varvarslo. Och sikrade i. Och tog kom han upp på det. Och det är bestämt inte en pastor av lärarna eller evangelion. Men ni är färdigt helgar. Ni är färdigt helgar, alltså färdigt till helvete. Ja, han färdigt till helvete. Det är så pura grått. Men vad hände här? Vad gjorde han här? Varför han är här? Sartu. Evangeliet är att han dog av krossen och låg för oss här. Och dog för oss synder. Och köpte oss vid sin blåa. Och så är det att han dog. Och vad hände med några dagar? Jo, han vittnade för andan och varvarslo. Och tog till vissa teris uppvinnen. Det är hela från gamla testamentet. Och för vi är nu till himmels. Tar han för till himmels. Tar han var upprisen. Nej, jag. Det som jag vill nämna i det. Det är det här. Jag får också om det och jag och i det. Att det är något nu anser. Man ska inte köra allt i ögna polio. Så att det kan vara folk som tryggvat hui att Jesus dog i andaliga, men inte tryggvat att han blev till en demon. Det är så i ödlen för en fredare. Sjöten till er flöjtande fastlärare lycka, han dog inte i andaliga. Alltså det är fredare, du vet det. Men det är så rävligt att jag säger att han blev till en demon. Och jag säger till att jag lärde luftens år, det var inte inte. Jag vet inte om du har alla lärat det. Tog jag att man måste minnas till att och en större rörslo kunde vara flera lärare. Och det kan vara en tvåstöva innanför en rörslo om avstänk. Till dem nu är jag King James only. Och jag har sista 20 år linkat till video till Brian Denlinger, Steven Anderson och Ed Fenninger. Mittl och näkvar är där, men tar trutcher. Er färd är purasta. Han blev en antisemitter, något som var trevligt, Steven Anderson. Han var ju inte till mig. Och Brian Denlinger, han blev till en modalist, även om jag tror inte det. Så han var ju inte till mig, jag var inte vid han att göra. Och Ed Fenninger hade jag blivit i arvid, alltså. Alltså han bara tvattlar, alltså han låg ju slett inte sig själv som han var för 2012 år sedan. Jag vet inte om han blev en senil eller något, han blev en sån där äldre. Jag vet inte, kanske är, jag vet inte vad det är här, men alltså man kanske inte ordentligt tacka honom för fullt långt. Och särskilt jag. Det vill säga, och Steven Anderson sätter sig fram och av nekon hilton vara lojaren innanför King James Only Movement och det. Men vi är till två ringar innanför de här rörslorna som släckte vilja kännas vid han. Så för tog om han säger sig vid det här och så ska han inte förhålla det här vid allt tryggvat det som han tror. Tog för jag också med det här. För tog om kanske Kenneth Copeland och Joyce Meyer har lärt det här. Så är det ärer som kanske inte lär det här. Det vill säga man kan inte kalldöma allt. Och i alla fall inte på samma mata. Och i alla fall inte lika kraftiga, det är det som jag vill säga. Men jag kallade dem i ögonen som tror att Jesus står i andaliga som en kättare.
Men han som sier det, Jesus blant til en dæmon, han skal holde seg lengt vekk fra meg. Og som jeg forstand så det, altså det har vi skilt av folk som jeg snakker vi i, du vet. At jeg har snakket vi, og jeg skal snakke øyne for vi tann og tann, og en pinse, og hva skal han tro jeg sånn her? Er Jesus blant til, ja, hva blant han så til? Hvis han ikke blant til en dæmon, Og hva har fått det fra til skiljer? Godt nok stendig skriver at Jesus ble gjørt til synd og dere vegne. Men han ble omgående gjørt til en synder. Han tok dømen som om han var en synder. Og synden ble lagt av han, ja. Men han ble omgående syndig gjør. Han ble omgående en synder. Aldri. Han var høylaver, han var god alle togene. Øysten tar han døg i, Øysten tar han for nyr i helvete. Og han døg i omgang til andalega. Og han røys opp atur. Hvordan røys han opp atur? Likamlega. Upprøysten likamsins og evigt løyft, det som vi trykker av. Upprøysten likamsins. Og en ande døyr omgang til. Anden kjøttar døyr ikke. Og andalega deg i mersir egentlig til at Den andi hefur ikkje samfella vi gud. Og tror det ikkje livande mødvis gud, men den andi han her. Men tror bare ikkje kontakt vi han. Men han som blir frelster, han blir enderfødder, han blir stimbraver, og anden blir styrstur og livande gjørdu, ja. Men menneskjen ande. Ofrelst menneskje hava en ande. Öll menneskje hava en ande. Han ikkje deigur som så. Han deigur mødvis gode. Tui er synden synden forar. Tui det blind og sovande, du vet, da. Ja. Men människan andi her, og han tar omgang til. Han fer annarkvart til himmels, eller til helvets tar människan dör. Nei, så jeg vil bare si at her, det at man skal så undervære seg vi for at generalisera all for negv. Men sjalt her, det skal ikke tekast bort, sjalt her som sier at alle som sier at Jesus døy andalega fastlærere. Men det bara grater, sagt du. Det grater. Så att det var det som jag vill säga. Gör så väl, amen. Jesus blev gjort till synd för åkken av krossen. Tog för färgen från honom. Tog säger han. Eli, Eli, lama, sabachthani. God mun, kvig hur du ivergiver mig. Ja, men fejren vajk fra honom her tog att han, Jesus måtte, det fejren tålde sig hitje på synd, sagt du. Jesus blev, okkar synd blev lagt av han. Straffen var lagt av han, na, som Jesaja tror jag till syr. Straffen var lagt av han. Lagt av han, han bär han. Såg Guds lampe som bär synd hemsyns, Johannes 8:22. Ja. Hatte det. Og et annet ting. Det at falsk lærer tøyen kommer inn. Hun avvirker snakke andre ting. Det kommer en falsk lærer inn, så kommer ærer til at tingene flytter seg mot hvert annet, vet du? Tingene flytter seg mot hvert annet. Det truster akkurat. Det truster, og så færre andre ting av leie i øsene. Det det som hender. Og det som øsene fylger fastlærer til synd. Til det at folk lever i synd. Og finner fram bursteforklaring. Finner på bursteforklaring til å kunne leve. Og det gjør han ikke, du vet.
de exponerer nøyene fullstendig ut av proporsjon. Og vi vet ikke om det launen slik til, og det bare nøye, så sørste du det at tryggvande folk får drekke og hårast og skiljast og alt. Det hent i Norra, og i kyrkjen til og i alle kyr. Sørste du, man får for lengt om i tingene, og så får det rævlig av fylgjer. Det det som hender. Ja. Ja, ta det. Og et annet ting til det at jeg vil si at det er at min atlan vi atlan tog som jeg sier som jeg gjør det jeg kan være sterkere i året til alle sort. Det er ikke til at vi til enda malige kalddømme lykkes som et fordømme eller avdømme eller men det er vi tog enda malet det tog inte är ruska. Mer än något annat. Ruska gav det chock. Och gav det en chock med tåta att du ska sucka det här. Och folk gör så rävligt länge tog. Det är alltid avskåan att lära er över minsta tuttning. Alltså det är bara frukt och det är bara kärlöjtje och samfälla och sådana ting. Lärarna är Bara du trusta Jesus för allt finnas alai. Och så känner man att känner sig folk sinne så tryggvar det till att Jesus var skaptur. Sär du. Och brukar man så några år här som man huxar om doktrin och lära och läser det sen och huxar om det och hickar på Bibeln säger och allt det här. Så hever læra ekstremt nekvann tøytning. Halt ekstremt. Det stender enn ta at han som ikke hever Guds lærer Krists, han hever hverst jo feiren etla sonen. Her er avvisa grønnser, akkurat hver der er, og ja, det er så det, men angstene er en grønnsa, det er dum. Til dem er det ødel kristin, ögni om det att Jehova vittni är inte kristen. Självt om det säger så vara. Och att adventisterna är av grönsynne. Man tar sig att säga, men tar er av grönsynne. Och jag vill säga ögni att han där läraren här att Jesus blev till en demon. Hon är annarkort av grönsynne ett lott han för. Jag säger, för min part så är detta åt han för. Han som lärar detta, han kan göra sig väl vända om. Allt som han är. Och till att Jesus dag i andaliga och att han låg i helvete till oss ni av gränsen till er av gränsen för mer. Och kanske inte för det här, men så hur ska du huxa om det? Hur du huxa näck om det? Lägg näck ut det? Det är så det. Det borde du just väl.